Kjell Hägglund, vad har vi dig? Där har vi Kjell. Kom fram du också. Du får en applåd. Kjell är ju verkligen en som tillsammans med hustru Inger har betytt väldigt mycket för jazzen i Dalarna. Både i Borlänge och i Falun och i Dalarna i stort. Medlem i både Falun jazzklubb och Borlänge jazzklubb. Och du var ju faktiskt med i de här sammanhangen när Jan-Olof och Uno var som och drog igång det här. Vad minns du? Ja, vad det gäller Jan-Olof så var det första jag minns av han nästan. Det var att han var kompis med någon, hette han Hedman tror jag, spelade tenor. Och de där två, de var ute och, överallt där det gick och spelade. Det fanns ett ställe som hette Stöten. Det var källan på Centralhotellet för. Ja, det var på 50-talet till slutet. Och de spelade Likonets Vonmars musik. Och sen liksom böjde de på knäna samtidigt när de spelade. Så det var en sorts dans nästan till. Jo då. Men jag började spela med Jan-Olof då var det väl 1970. Ungefär. Det var Inger och jag och han och Uffe Magnusson som spelar gitarr då. Han sitter där. Där sitter han. Han har hört sjunga mig. Han tillhör också fossilerna. Församlingen. Så då hade han ordnat ett ställe ute i Helsingården som hette Origo. Låg i köpcentret källare där. Där var det jam varje, jag tror det var måndagar eller vad det var. Ja då, så dit kom det ju andra musiker också då och var med och jamma. Bland annat hade vi två, vad heter det, fiolspelare, violinister. Den ena var Kalle Moreus brorsa, Peran. Och sen hade han en kompis med sig som jag inte kommer ihåg riktigt vad han hette, men han var väldigt lång. Så de hade fiolerna med, vi spelade ballader där och de vilda stråksektion bakom och det var ju ganska ovanligt på den där tiden. Andra musikanter som var med då i starten. Ja. När kom Rolf Edström med? Ja, han har väl varit med i urminnes tider. För han spelade jag ihop med redan 57 någon gång med ett band som heter Elver och Landers kvintet. Och han kom ju upp ifrån Stockholm då. Han hade ju varit yrkesmusikant. Och började spela här uppe sen resten av livet. Och Rolf Edström som ni minns, fantastisk gitarrist, rolig och mycket speciell. Han kallades för Brunte, varför det? Ja, jo, visst. Jo, det var så att han hade en farbror som jobbade på Strömsholm. Och där hade de, det var militärt, så de hade ridhästar där och han skötte om de där hästarna i stallet. Och då brukade Rolf åka dit i helgen om han var ledig, för då fick han så fin mat ute där. Och sen kom han tillbaka till Stockholm då, och då luktade det häst då. Så där då, nu kom namnet Brunte. Kommer det hem. Under 70-talet var ni alls, det var ju för Jazz Ensemble som man kan säga var lite stommen i det här va? Ja, den bildades tror jag 74. Eller vet du för det? Nej. Men han var med. Och så var det Reila Knutsen, han är borta också. Och så Björn Askelund. Och så jag då. Ja visst. Och då blev det någon sorts husband då på jazzklubben här. Under åren så har ju faktiskt en, om man tittar på utställningen här, jag hoppas ni har gjort det. Har ni inte gjort det så ägna en stund åt det under kvällen. Det är fantastiskt fint sammansatt under ledning av Kristina Stråle som sitter där, men det var det flera. Res upp Kristina, jag tycker du också värd en applåd. Och alla andra som är. Precis, jag sa under ledning av. Måste alltid vara en dirigent. Så såg man att det har ju varit en hel del. Ja, världsmusiker här. Är det något utav de där tillfällena som du kommer ihåg speciellt? Ja, det var ju naturligtvis Chet Baker. Han var ju på Cabaret Café heter det då.
det var ju Uno som hade låg bakom det där och serva Kittbäcken mens han var här. Så det var ju en riktig högtidstund. Och sen vet jag att de lyckas få hit James Moody och en trumme som heter Leroy Lam. De åkte tåg upp hit och Jan-Olof mötte dem på station här. Och det var ju två färgade gossade där, så Jan-Olof han var ju lite kul han tyckte han och sa oj vad solbrända ni är grabbar. James Moody han mulnade till i några timmar. Men sen, det löste upp sig på ett väldigt fint sätt för att Tor Zetterberg, han hade bakat en tårta. Det var så att Moody fyllde år och det visste Tor, så han hade gjort en fin tårta där som vi bjöd Moody på. Så han blev ju väldigt glad över det. Och så spelade vi väl några låtar, men jag sang samman före där och då hade jag nog skrivit en text igen om James Moody som han lyckats få publiken att stämma in i efter ett par vändor där. Så Moody kom in han väldigt glad i hågen sen. Det var en riktig minnesvärd kväll.